ska höra vad tränarna säger så här direkt in på matchen och vi börjar med dig, King. Först och främst grattis till Per Mathias Hagen och Häcken. Välförtjänt vinst. Kändes som en fotbollsmatch i ett enormt högt tempo med en jäkla massa målchanser med många skickliga spelare, modiga spelare. Började ju första 10 riktigt kämpigt där Häcken borde kanske gjort 1-2 mål, sen tycker jag vi kommer in lite ganska bra. Har en bra period, det känns som att det har genat ut sig under när de gör 1-0. Även om som sagt var, det kanske borde varit på 1-2-0 där första 10 någonstans. Fortsätter i andra halvlek, det blir ju en match där de går väldigt högt i sitt pressspel och vi går väldigt högt i vårt pressspel, och så spelar de igenom så blir det målchans i dem, och så spelar vi igenom och så blir det målchans i oss, och de är ju bättre i sitt läge att få till bättre målchanser av de lägena som uppstår. Jag såg väl någon statistik på olika saker, det var Opta hade 2,80 på Häcken och 1,80 på 60 någonstans, medan det ska vara väldigt hög på Häcken. Så det blir ju en match, det blir väldigt mycket lägen till målchanser, och där är de Häcken fantastiskt skickliga, och men jag gillar det jag såg av mina spelare. Man utsätter sig för väldigt obekväma situationer, man är modig där, och det tror jag kommer leda till en bra utveckling på sikt. Sen tror jag att vi inte kan få med oss några poäng, men vi möter också ett lag som är fantastiskt bra just nu, så ja, någonstans där. Mattias. Jag vill starta med att ge beröm till Värnamo. Det är rätt och slett imponerande det de har gjort över tid, och speciellt det vi ser till de sista matcherna hvor de har slått Hammarby borte. De har tagit poäng borte mot AIK, Djurgården hjemme och Elfsborg hjemme. Och, stort mot som du ser i deras spill, og du kommer hit og tør å bjude på. Det er klart det gjør at det blir en öppnare match i periode. Og da har vi, som du er inne på, vi har kvaliteter til å straffe det. Sen tycker jeg at vi skulle skåret et par mål tidlig, men sen börjar vi bli lite utålmodige, og vi har for mange krosser inn i deres boks uten mål og mening en periode der. Det tar vi tak i andre omgang, og da tycker jeg at vi flytter ball og venter til de store åpningene kommer, og da tar gjennombrudd. Det ble jo noen veldig, veldig fine mål. Gi berøm til hele laget, men gøy med Johan Brattberg kommer inn med stor autoritet og viser at han er en god målvakt og har en offensiv approach som kan gjøre oss en tilleggsdimensjon til oss. I tillegg til våre bekker nå, Valge kom igjen inn og Chris måtte legge inn håndduk og gjøre sin årsbeste. Det samme gjør Totland, og det er viktig i vårt spill at bekkene er skikkelig. Så godt fornøyd. Vi kommer fra to tighte matcher nå, og i dag får vi betalt igjen. Og det er bare å forbedre oss i de periodene hvor vi som sagt blir lite utålmodige i vår anfallsspill. Så var vi ganske gode i vår offensiv, altså i markeringen, men det er klart mot et så skikkelig lag som Værnamo, som skaper åpne målsjanser i nesten hver match, så skal du være jetteduktig, og vi klarer vel å holde unna de får ikke de store sjansene, og de skuddene de får, de har gatt med ganske god kontroll. Du får ta noen frågor. Hvor mye irriterer reduseringsmålet deg? Ja, altså, det er klart det er unødig det. Vi har holdt 0 i 3 matcher på rad og sånn, men samtidig matchen under 1 nå, så var det ikke helt ufortjent å være med å få et mål. Så det får vi leve med. Du har jo litt skadeproblem der med Abrahamsson, Lund som kaster inn handduken, Jeremie som har noe problem og så videre. Hvor er statusen på de olika spillerne? Abrahamsson har jo hatt en blødning i sitt lår over lengre tid. Vi valgte nå, altså nå var smerten så stor, vi valgte å ta den ut og kjøre inn Johan. Det kan vi får se, Johan står i hvert fall cupmatchen nå, og fremover så får vi ta det derifra.
Når det gjelder Lund, så har han jo hatt noen muskelutmaninger nå. Han, det er jo hans første hele sesong som på dette nivået, og har en veldig power. Så han får små kjenninger i hamstring og forsiden av låren. Så det får vi få skikk på. Alex hadde nakken som har bekymret han litt i det siste, men jeg tror det skal vi kunne ha kontroll på. Har vi noe mer? Eller skal vi nøye oss derfor i dag? Vi får bare Kim Magashi på benken. Er det for å rotere lite? Eller hur tänker du? Ja, vi har ju spelat han har spelat nästan varenda minut tror jag. Och vi går också in i ett väldigt tufft schema med guys här på tisdagskuppen och Helsingborg, han står också på två varningar. Så att, det var många spelare som förtjänade att spela. Och vi såg väl också att det här skulle bli en match där vi med den energi vi skulle lägga behövde göra en hel del byten, så att idag blev det så. Ja, du bytte fyra på en gång, där brukar inte göra det så många på en gång, men så blev det. Ja, det var ju att vi ville egentligen kunna fortsätta med den energi vi hade, och det är klart att jag tyckte vi hade en ganska bra period där och hade en hel del chanser att göra 2-1, även om Häcken säkert hade någon chans att göra 3-0 med innan det kom, så att det kändes som att vi kunde fått lite liv i det. Kim, så här klassisk motståndartränarfråga. Hur bra är Häcken? Ja, jag sa ju att Djurgården skulle vinna SM-guld när vi mötte dem senast efter, så jag vet inte om jag ska hålla fast vid det. Nej, men jag tycker att alltså, Häcken är jättebra, och den så skickliga som de är runt omkring boxen, man väl blir låga. Där är ju enormt imponerande. Nu har ju Sanna kommit in också med stora egenskaper där också, vilket gör att de där tre centrala mittfältarna tillsammans med dem där framme, det blir en enorm skicklighet. Så att jag gillar dem också. De är modiga i sitt försvarsspel, de kliver högt upp, och på så sätt så blir ju matchen här en fantastisk match. Så att jag gillar Häcken, men ändrar du tipset nu? Jag har ju tippat Djurgården, så det kan ju inte svänga nu, men det blir jämnt. Det är långt kvar. Det är en annan match i våran. Då tackar vi Kim för Mattias. Tack så mycket.